Hallå, Lukas här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft. Här är vi. Med den här grabben. Ja. Nu har du fortfarande en vändning. Din lille kuk. Men jag tänker att jag ska låta dig gå nu faktiskt. För jag har fått vad jag kom för. Och jag ska tillbaka. Åt vilket håll är det? Är det hitåt? I guess. All right. Back again. Lagom till skymningen. Går vi in och sover direkt. Här står min ugn på också, ser jag. Där ser man. Är det fisk jag la i den eller är det något bättre? Ah, wow. Dunder. Och vi kan fylla på ännu mer sådana faktiskt. Men de här är helt tomma. Vi har mendingbok. Men vi har ingen anvil. Så det första vi bör göra är ju rimligen en anvil. Vi hade visst en anvil. Vilken tur att jag såg där. Det hade varit tråkigt. Vi har en anvil. Hur mycket kostar det att göra den här till mending? 2 levlar. Det var ju smidigt. Frågan är om vi ska passa på att göra den till efficiency 5. In the meantime liksom. Vi har ju faktiskt möjlighet att enchanta en pickaxe till. Åh, perfekt ju. Den här gången blir man faktiskt glad att det inte var en massa annat bös. Så slänger vi in den och den. Ah, nej. Först lägger vi på mending på en av dem. Och sen lägger vi på, och då kostar det 12 och så 24. Och så får vi döpa den till något sköj. Varför inte Henriks yxa? Och då kanske ni undrar, vem fan är Henrik? Ja, nej. En spade ska vi ha också. Vi kan ju gott göra oss en diamantspade vid det här laget. För det finns inte riktigt någonting som stoppar oss. Inte ekonomiskt i alla fall. Nice, och så har vi en till mendingbok, men den tänker jag vi spara till något annat. Jag lägger den där. Tillsammans med... De ska nog vara här snarare. Vi har 4 cauldrons. Som vi fick av byn. Fick. Men jag tänker att det kanske är ganska lagom att... Att fixa lite potion shit. Och i så fall dra till Nether. För det kan vara lite skoj att göra. Och visst var det så att vi hade en... Där borta är ett fort. Och där var skyttar. Aj. Där borta är ett fort. Hur tar jag mig enklast dit? Oh, jävlar. Oh, jävlar, ni är ju snabba som fan. Ja, då får jag dela med er istället då. Det här fallet överlever man, va? Jajamän, inga problem. Protection. Här, nu jävlar. Och där har vi en blaze direkt, vet du.
Let's go. Och så får jag väl gräva mig upp till honom då. Och han vill vara där uppe. Aj. Han tappade en sån. Jag går ner och hämtar den. Jävlar. En till. Nice. Vi tar den här först. Into fire. Oh, nice. Let's go. Let's go. Återvändsgränd. Och visst var det en återvändsgränd här också. Vitt. Är det ben? Wow. Vi har dött något stort här. Åh, här har vi en blaze spawner. Är det en dum idé att ge sig på den? Kanske det. Jag kan ge mig på den här grabben i alla fall. Kom igen. Tre stycken bara. Vi vill ha ganska många. För man behöver inte bara till att crafta bänken. Utan sen vill man ha som bränsle till... Eller liksom så här. Det är ju en ingrediens typ. Inget från honom heller. Vi skulle kunna bygga ett typ tak här. Så att de slipper vara så högt upp hela tiden. Aj, aj, aj. Ja, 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 ja. Så där, då borde de vara typ lite mer fast där. Nice. Fyra. Vi kan passa på att ta den här också, för det är också ingredienser till sånt här. Ja, jävlar. Får vi någonting? Du då? Nej. Jo, men vi fick en fick vi i alla fall. Det var väl trevligt. Jag såg inte det. Sex. Jag tänker vi kan nöja oss så en kort tid. Så går vi och utforskar templet när vi ändå är här. Eller fortet. Whatever. Det här såg tomt ut. Det är en till sån. Och ett wither-skelett faktiskt. Jag vill ju helst bara dela med en i taget här. Kom igen. Nej! Attans, attans. Men det ser nästan ut som att vi är klara här, eller? Fortet går inte mycket längre än så. Det var inte en enda kista till exempel i detta fortet. Det var inte en enda... sån här root. Vad heter det? Nether warts. Det behöver vi också liksom. Så jag kanske tvingas... Röra mig vidare till ett annat fort. Kan alltid passa på att ta lite kvarts. Är det ett fort? Eller är det en bastion? Hmm.
Oh damn. Är jag tillräckligt levlad för att ta mig an en bastion? Vi kan prova. Alltså fy fan. Jag vet inte riktigt vad jag ska vänta mig. Jag har knappt varit i Bastions tidigare. Jag vet inte, Bastion. Vad heter sådana här ställen? Jag har bara fått för mig att de heter Bastion. Åh jävlar! Nej! Det är ju hur många som helst! Ja, nej. Jag är inte tillräckligt levlad för att ta mig an en bastion. Bra, då har vi fått svar på den frågan. Hur i helvete ska jag ens lyckas få tillbaka mina saker? Alltså, finns det en chans att få tillbaka en sak när det var så jävla massa piglins där? Bara att hitta tillbaka kommer vara ett jävla helvete. Nej, jävlar. Jag tror att det var in this general direction. Eller är det där borta kanske? Det kan vara där borta. Det kan också vara här. Det är där borta. Ja, här. Nice. Spår av vart jag varit. Ja. Don't wanna deal with the gas right now. Nej. Och där är en sån jävla gris också. Nej. Ett problem är att jag känner liksom inte igen mig överhuvudtaget. Okej, nice. Där ser jag den. Då ska jag ta mig dit på något sätt. Inte ditåt.
Vet ni vad? Jag gör helt enkelt så här. Åh jävlar! Jag börjar bli fett stressad nu också. Mina saker får inte despawna. Kom igen! Provar en annan väg. Vart fan var jag? När jag såg... Här? Ja, ah, okej. Kom igen. Nej. Alla mina grejer. Fasken. Ah. Nej, men då tar jag livet av mig. Det här var ju inget att ta. All right, vi har en mendingbok kvar. Men jävlar, vi måste börja om på nytt alltså. Vi tar den här och den här nu i alla fall. Men ja, jag tror att det börjar bli lagom att avsluta detta avsnittet här också. Så ja, vi får helt enkelt se hur vi gör för att återhämta den förlusten i framtiden. Men tills dess så säger jag, prenumerera för mera, så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag göra. Hej då!